Lektion. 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 Boll. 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 Vara. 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 Stad. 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 Vem. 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 Från. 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 Bra. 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 Hej. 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 Här. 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 På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? Lektion. Lektion. Boll. Boll. Vara. Vara. Stad. Stad. Vem. Vem. Från. Från. Bra. Bra. Hej. Hej. Här. Här. På vilket sätt? På vilket sätt? Ja. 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 I. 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 Låta. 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 Trevlig. Trevlig. Trevlig.
Trevlig. Parkera. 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 Spela. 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 Vetenskap. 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 Se. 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 Tacka. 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 Till. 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 Ja. Ja. I. I. Låta. Låta. Trevlig. Trevlig. Parkera. Parkera. Spela. Spela. Vetenskap. Vetenskap. Se. Se. Tacka. Tacka. Till. Till. Värma. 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 V. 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 Välkommen. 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 Du. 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 Bror. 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 Kontrollera. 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 Klass. Klass.
Klass. Klass. Komma. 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 Ursäkt. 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 Värma. Värma. V. V. Välkommen. Välkommen. Du. Du. Bror. Bror. Kontrollera. Kontrollera. Klass. Klass. Komma. Komma. Ursäkt. Ursäkt. För. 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 Ha. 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 Lyssna. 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 Mitten. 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 Morgon. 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 Mor. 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 Fröken. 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 Alla. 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 Jag själv. Jag själv. Jag själv. Jag själv. För. För. Ha. Ha. Lyssna.
Lyssna. Mitten. Mitten. Morgon. Morgon. Mor. Mor. Fröken. Fröken. Alla. Alla. Jag själv. Jag själv. Och. Namn. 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 Ny. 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 Tänka. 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 Maskin. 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 Hål. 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 Klänning. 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 Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Subtrahera. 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 Kontorist. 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 Stor. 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 Namn. Namn. Ny. Ny. Tänka. Tänka. Maskin. Maskin. Hål. Hål. Klänning. Klänning. Ett huvud. Ett huvud. Subtrahera. Subtrahera. Kontorist. Kontorist. Stor. Stor.
Steka. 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 Lämna. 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 Vägg. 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 Ingen. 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 Uppfinna. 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 Enkel. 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 Hjälm. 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 Koppla av. Koppla av. Koppla av. Koppla av. Reserv. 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 Ovan. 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 Steka. Steka. Lämna. Lämna. Vägg. Vägg. Ingen. Ingen. Uppfinna. Uppfinna. Enkel. Enkel. Hjälm. Hjälm. Koppla av. Koppla av. Reserv. Reserv. Ovan. Ovan. Åsikt. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Bekämpa. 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 Plats. Plats. Plats.
plats. Glida. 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 Brand. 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 Stolt. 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 Häst. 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 Bibliotek. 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 Skillnad. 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 Åsikt. Åsikt. Hålla med. Hålla med. Bekämpa. Bekämpa. Plats. Plats. Glida. Glida. Brand. Brand. Stolt. Stolt. Häst. Häst. Bibliotek. Bibliotek. Skillnad. Skillnad. Något. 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 Volontär. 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 Fantastiskt. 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 Rad. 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 Byggnad. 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 Viska. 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 Fortfarande. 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 Aktivitet. Aktivitet.
Aktivitet. Aktivitet. Diagram. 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 Hälsosam. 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 Något. Något. Volontär. Volontär. Fantastiskt. Fantastiskt. Rad. Rad. Byggnad. Byggnad. Viska. Viska. Fortfarande. Fortfarande. Aktivitet. Aktivitet. Diagram. Diagram. Hälsosam. Hälsosam. Hink. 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 Tuff. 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 Måltid. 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 Avfall. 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 Färsk. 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 Vård. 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 Miljö. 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 Frågesport. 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 Förorena. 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 Vinna. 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 Hink. Hink. Tuff. Tuff. Måltid.
Måltid. Avfall. Avfall. Färsk. Färsk. Vård. Vård. Miljö. Miljö. Frågesport. Frågesport. Förorena. Förorena. Vinna. Vinna. Hälsa. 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 Huvud. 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 Ingenjör. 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 Forskare. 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 Ängel. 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 Exempel. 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 Soldat. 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 Framtida. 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 Natur. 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 Växt. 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 Hälsa. Hälsa. Huvud. Huvud. Ingenjör. Ingenjör. Forskare. Forskare. Ängel. Ängel. Exempel. Exempel. Soldat. Soldat. Framtida. Framtida. Natur. Natur. Växt. Växt.
Vild. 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 Webbplats. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Biljett. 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 Storlek. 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 Återvinna. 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 Schampo. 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 Ibland. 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 Vanligtvis. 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 Dåtid. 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 Vild. Vild. Webbplats. Webbplats. Reste sig. Reste sig. Biljett. Biljett. Storlek. Storlek. Återvinna. Återvinna. Schampo. Schampo. Ibland. Ibland. Vanligtvis. Vanligtvis. Dåtid. Dåtid. Affärsman. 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 Programmerare. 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 Advokat. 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 Köpcenter. Köpcenter. Köpcenter.
Köpcenter. Klick. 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 Skal. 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 Skratt. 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 Här. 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 Yoga. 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 Tvål. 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 Affärsman. Affärsman. Programmerare. Programmerare. Advokat. Advokat. Köpcenter. Köpcenter. Klick. Klick. Skal. Skal. Skratt. Skratt. Här. Här. Yoga. Yoga. Tvål. Tvål. Kaka. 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 Kasta. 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 Gråta. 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 Ljud. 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 Gud. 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 Flitig. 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 Väder. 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 Molning. Molning.
Molning. Molning. Dimma. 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 Blåsigt. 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 Kaka. Kaka. Kasta. Kasta. Gråta. Gråta. Ljud. Ljud. Gud. Gud. Flitig. Flitig. Väder. Väder. Molning. Molning. Dimma. Dimma. Blåsigt. Blåsigt. Banan. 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 Modig. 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 Duktig. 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 Tur. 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 Torr. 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 Dimmig. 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 Snöig. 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 Solig. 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 Resa. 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 Snabbt. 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 Banan. Banan. Modig. Modig. Duktig.
Duktig. Tur. Tur. Torr. Torr. Dimmig. Dimmig. Snöig. Snöig. Solig. Solig. Resa. Resa. Snabbt. Snabbt. Snögubbe. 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 Temperatur. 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 Bli. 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 Tro. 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 Cykel. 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 Ärliga. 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 Soppa. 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 Servitör. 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 Klassisk. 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 Solsken. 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 Snögubbe. Snögubbe. Temperatur. Temperatur. Bli. Bli. Tro. Tro. Cykel. Cykel. Ärliga. Ärliga. Soppa. Soppa. Servitör. Servitör. Klassisk. Klassisk. Solsken. Solsken.
Tur. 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 Löpare. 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 Regnig. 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 Fabel. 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 Härlig. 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 Född. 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 Tretton. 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 Drake. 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 Snö. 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 Meddelande. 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 Tur. Tur. Löpare. Löpare. Regnig. Regnig. Fabel. Fabel. Härlig. Härlig. Född. Född. Tretton. Tretton. Drake. Drake. Snö. Snö. Meddelande. Meddelande. Måne. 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 Farlig. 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 Semester. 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 Ris. Ris. Ris.
Ris. Inbjudan. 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 Anledning. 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 Som. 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 Välja. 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 Håll. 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 Skynda. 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 Måne. Måne. Farlig. Farlig. Semester. Semester. Ris. Ris. Inbjudan. Inbjudan. Anledning. Anledning. Som. Som. Välja. Välja. Håll. Håll. Skynda. Skynda. Bi. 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 Manlig. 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 Samla. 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 Ägg. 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 Utfodra. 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 Insekt. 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 Bränna. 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 Måla. Måla.
Måla. Måla. Mål. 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 Kyrka. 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 Bi. Bi. Manlig. Manlig. Samla. Samla. Ägg. Ägg. Utfodra. Utfodra. Insekt. Insekt. Bränna. Bränna. Måla. Måla. Mål. Mål. Kyrka. Kyrka. Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Ljus. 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 Mörk. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Drottning. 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 Ledare. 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 Rektangel. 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 Gräv. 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 Kalkon. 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 Annan. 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 Kom ihåg. Kom ihåg. Ljus. Ljus. Mörk.
Mörk. Glömma bort. Glömma bort. Drottning. Drottning. Ledare. Ledare. Rektangel. Rektangel. Gräv. Gräv. Kalkon. Kalkon. Annan. Annan. Majs. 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 PM. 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 Honung. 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 Blockera. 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 Lägga. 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 Bygga. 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 Sida. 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 Brun. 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 Klar. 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 Natt. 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 Majs. Majs. PM. PM. Honung. Honung. Blockera. Blockera. Lägga. Lägga. Bygga. Bygga. Sida. Sida. Brun. Brun. Klar. Klar. Natt. Natt.
känd, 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 vänster, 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 rakt, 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 kontor, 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 under, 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 bort, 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 långt, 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 i närheten, i närheten, i närheten, i närheten, bank, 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 runda, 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 känd, känd, vänster, vänster, rakt, rakt, kontor, kontor, under, under, bort, bort, långt, långt, i närheten, i närheten, bank, bank, runda, runda, föreslå, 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 medan, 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 skicka, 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 imponera på, imponera på, imponera på,
Imponera på. Vikort. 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 Järnväg. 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 Främre. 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 Känna. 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 Redan. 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 Passera. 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 Föreslå. Föreslå. Medan. Medan. Skicka. Skicka. Imponera på. Imponera på. Vikort. Vikort. Järnväg. Järnväg. Främre. Främre. Känna. Känna. Redan. Redan. Passera. Passera. Examen. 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 Hård. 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 Fattig. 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 Tidigt. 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 Rött. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Asien. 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 Upptäck. Upptäck.
Upptäck. Upptäck. Hjärta. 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 Examen. Examen. Hård. Hård. Fattig. Fattig. Tidigt. Tidigt. Rött. Rött. Därför att. Därför att. Asien. Asien. Upptäck. Upptäck. Hjärta. Hjärta. Ö. Ö. Indisk. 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 Historisk. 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 Post. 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 Snabb. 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 Snäll. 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 Låna. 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 Nå. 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 Ansluta. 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 Genom. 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 Företag. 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 Indisk. Indisk. Historisk. Historisk. Post.
Post. Snabb. Snabb. Snäll. Snäll. Låna. Låna. Nå. Nå. Ansluta. Ansluta. Genom. Genom. Företag. Företag. Kock. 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 Dryck. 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 Semester. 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 Betala. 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 Byta. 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 Hund. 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 Misslyckas. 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 Behöver. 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 Affär. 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 Rymden. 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 Kock. Kock. Dryck. Dryck. Semester. Semester. Betala. Betala. Byta. Byta. Hund. Hund. Misslyckas. Misslyckas. Behöver. Behöver. Affär. Affär. Rymden. Rymden.
Stark. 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 Gul. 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 Långsam. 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 Flygplan. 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 Utländsk. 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 Lilja. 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 Marknadsföra. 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 Rik. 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 Sälja. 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 Bemästra. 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 Stark. Stark. Gul. Gul. Långsam. Långsam. Flygplan. Flygplan. Utländsk. Utländsk. Lilja. Lilja. Marknadsföra. Marknadsföra. Rik. Rik. Sälja. Sälja. Bemästra. Bemästra. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Ägare. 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 Jaga. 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 Fånga. Fånga. Fånga.
Fånga. Öra. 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 Punkt. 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 Studie. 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 Överlevnad. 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 Svans. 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 Tillsammans. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Ägare. Ägare. Jaga. Jaga. Fånga. Fånga. Öra. Öra. Punkt. Punkt. Studie. Studie. Överlevnad. Överlevnad. Svans. Svans. Tillsammans. Tillsammans. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Säker. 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 Dyr. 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 Halv. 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 Kommunicera. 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 Flytta. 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 Fråga. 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 Svag. Svag.
svag, svag, billig, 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 billig. Spara, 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 spara. Tappar bort, tappar bort. Säker, säker. Dyr, dyr. Halv, halv. Kommunicera, kommunicera. Flytta, flytta. Fråga, fråga. Svag, svag. Billig, billig. Spara, spara. Kall, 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 kall. I kväll, i kväll, i kväll, i kväll. Himmel, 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 himmel. Pengar, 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 pengar. Verka, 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 verka. Unge, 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 unge. Sedan, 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 sedan. Ben, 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 ben. Uppsättning, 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 uppsättning. Sätta, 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 sätta. Kall, kall. I kväll, i kväll. Himmel,
himmel. Pengar. Pengar. Verka. Verka. Unge. Unge. Sedan. Sedan. Ben. Ben. Uppsättning. Uppsättning. Sätta. Sätta. Bära. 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 Tryck. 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 Teleskop. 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 Ner. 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 Leksak. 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 Jord. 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 Ringa. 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 Blå. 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 Flyta. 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 Utanför. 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 Bära. Bära. Tryck. Tryck. Teleskop. Teleskop. Ner. Ner. Leksak. Leksak. Jord. Jord. Ringa. Ringa. Blå. Blå. Flyta. Flyta. Utanför. Utanför.
Rymdfärja. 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 Konstig. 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 Mjuk. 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 Moln. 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 Skada. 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 Procent. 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 Vit. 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 Hoppa. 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 Egen. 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 Också. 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 Rymdfärja. Rymdfärja. Konstig. Konstig. Mjuk. Mjuk. Moln. Moln. Skada. Skada. Procent. Procent. Vit. Vit. Hoppa. Hoppa. Egen. Egen. Också. Också. Cirkel. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Dölj. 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 Sten. Sten. Sten.
Sten. Sax. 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 Söka. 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 B. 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 Betyda. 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 Pass. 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 Ensam. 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 Cirkel. Cirkel. Tecknad serie. Tecknad serie. Dölj. Dölj. Sten. Sten. Sax. Sax. Söka. Söka. B. B. Betyda. Betyda. Pass. Pass. Ensam. Ensam. Feber. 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 Medicin. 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 Styrelse. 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 Rinnande. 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 Hända. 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 Rolig. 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 Favorit. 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 Karaktär. Karaktär.
Karaktär. Karaktär. Frisyr. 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 Marschör. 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 Feber. Feber. Medicin. Medicin. Styrelse. Styrelse. Rinnande. Rinnande. Hända. Hända. Rolig. Rolig. Favorit. Favorit. Karaktär. Karaktär. Frisyr. Frisyr. Marschör. Marschör. Heja på. Heja på. Heja på. Heja på. Händelse. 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 Skaka. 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 Fru. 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 Längs. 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 Utan. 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 Lyda. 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 Rapportera. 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 Säkerhet. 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 Hörn. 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 Heja på. Heja på. Händelse. Händelse. Skaka.
Skaka. Fru. Fru. Längs. Längs. Utan. Utan. Lyda. Lyda. Rapportera. Rapportera. Säkerhet. Säkerhet. Hörn. Hörn. Fall. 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 Faktum. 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 Sömnig. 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 Väg. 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 Trafik. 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 Förare. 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 Fordon. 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 Få. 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 Släppa. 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 Rök. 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 Fall. Fall. Faktum. Faktum. Sömnig. Sömnig. Väg. Väg. Trafik. Trafik. Förare. Förare. Fordon. Fordon. Få. Få. Släppa. Släppa. Rök. Rök.
Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Hela. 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 Träd. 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 Materia. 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 Höra. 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 Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Testa. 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 Om. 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 Hals. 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 Tandverk. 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 Ha kvar. Ha kvar. Hela. Hela. Träd. Träd. Materia. Materia. Höra. Höra. Ge råd. Ge råd. Testa. Testa. Om. Om. Hals. Hals. Tandverk. Tandverk.